Jag är kallad till ett möte med vår producent. Jag vet inte vad mötet ska handla om. Formalia kanske. Därför har jag bråttom. Byter kläder och säger hej till Karin. Vi ses imorgon, ropar jag när jag springer till hissen. Det blir inte så. Vi ses aldrig mer i en tv-studio. Ja, så låter den här tv-profilen Elisabeth Höglund själv läser ur sin nyutkomna självbiografi. I boken skriver hon öppet om åren bakom kameran, kollegor som svikit och om när hon fick sparken från TV4-programmet för kväll. Sylvassa pilar åt flera håll, men det är inget som gör att Elisabeth ligger sömlös. Det är klart att det är inget kul när, om det ringer folk och skäller ut mig och går till storms mot mig i tidningarna. Så. Men de personer jag nämner, det är personer som har varit betydelsefulla i mitt liv. Och det har varit personer, ofta i chefsposition, som har haft ett starkt inflytande över mitt liv, min karriär och hur det skulle gå för mig. Så att jag tycker att jag avslöjar saker, hemliga samtal eller interna samtal med chefer, men det tycker jag gör inte så mycket nu. Jag jobbar ju inte där längre. Boken som handlar om Elisabeth Höglunds liv tar upp allt ifrån barndomen till åren som korrespondent i Bryssel. Vissa bitar var självklara att ta med, medan andra krävde en del eftertanke. Vi hade diskussioner med förlaget, eller jag hade diskussioner med förlaget om kapitlet om dödsskräck. Min dödsskräck då skulle vara med. Men vi kom fram till att det skulle det, för det var ju också en realitet för människor. Men jag är väldigt rädd för att dö och jag har otrolig dödsskräck som växer för varje dag. Och många med mig har det och många vill inte prata om det. Det är lite tabubelagt. Men jag känner att även döden måste man ju våga lyfta fram ibland och prata om. Elisabeth är beredd på kommentarer och frågasättningar men menar att hon har torrt på fötterna. Allt har hänt och allt är sant. Allt jag skriver är saker som jag själv har upplevt och som saker som folk har sagt till mig. Jag går inte på skvaller eller på tredje, fjärde handsuppgifter, utan det är vad jag har hört själv sägas till mig eller om mig.